Ett. Två. Kör. Startarna har gått i kvällens 12:e lopp. Till ledning går 4 Vigitösen, galopp för 2 Dragon C. Även markförlust för 11 Järvsö Moster Karin. Som andra häst följer 1 Brovind vi har. Sen först i andra spår 6 Josefin. Sen följer invändigt som tredje häst 5 Karlings Oskar. Galopperar till Brovind i täten. I stor ledning ser vi 4 Vigitösen, närmast följd av 5 Karlings Oskar. Invändigt som tredje 6 Josefin, fram i andra spår 10 Moe Lilja. I täten 4 Vigitösen börjar halvvarvet på 34,6. Upp som andra häst har vi 10 Moe Lilja. Galopp för 5 Karlings Oskar. Vi har som tredje häst 8 Kali Fakir. Följd i sin rygg av 9 Järvsö Elden. Efter ytterligare lucka följer sen 13 Tombo Järva. Längre ner efter lucka följer 5 Karlings Oskar. Sen har vi 3 Järvsö Viva. Vi har 1 Brovind. Men i klar ledning här med mindre än 1200 meter till mål har vi 4 Vigitösen. Kommer upp till varvning. 1000 meter passeras på 32,9. Leder närmast följd av 10 Moe Lilja. Med som tredjes följer 8 Kali Fakir. Följer sin rygg av 9 Järvsö Elden. Och klungan avslutas sen av 13 Tombo Järva. Vi ser dem ute på slutvarvet. Ett, i täten 4 Vigitösen. Nu i andra spår 10 Moe Lilja. Vi har sen med i andra spår 8 Kali Fakir. Följde sin rygg av 9 Järvsö Elden och med som femtes följer 13 Tombo Järva. De går ut nu på den sista bort i långsidan. 4 Vigitösen i täten, 10 Moe Lilja i andra spår. I rygg följer där 8 Kali Fakir som i sin rygg följs av 9 Järvsö Elden. Vi har fått en lucka till 13 Tombo Järva. 4 Vigitösen under press nu av 10 Moe Lilja. Medföljer sen 8 Kali Fakir och 9 Järvsö Elden. De har nu ett mindre ett halvvarv till mål mot slutsvängen. 4 Vigitösen under press av 10 Moe Lilja. Via tredje spår har vi nu avancemang av 8 Kali Fakir och via fjärde spår 9 Järvsö Elden. De har drygt 300 meter till mål. 10 Moe Lilja, 8 Kali Fakir och längre ut i banan 9 Järvsö Elden. De kommer in på upploppet. Vi har på innerspår 10 Moe Lilja. Vi har i andra spår 8 Kali Fakir och längre ut i banan 9 Järvsö Elden. Fortast går 9 Järvsö Elden mitt på upploppet här. Har halva längden till 8 Kali Fakir. 9 Järvsö Elden närmast följd av 8 Kali Fakir. En halv längdsledning in mot mål här. 9 Järvsö Elden.